500 sänger vi går där, men jag tror inte jag har kort någonstans. Allihopa och välkomna ska ni ha till ett nytt spel på kanalen. Och det här spelet heter Roblox. Det var en person som tyckte att vi skulle spela det här. Ja, jag hoppas att det är ett sådant. Så, tack för dig att du skrev. Det där vi ska spela idag. Det finns olika spel i Roblox, men vi vet inte vad alla till Roblox har snöjt. Vi ska köra Legends. Bandit? Wow, simulator. Och jag känner så himla taggad redan, okej. Okej, jag kör det här lite med Alex idag så det är inte riktigt nytt för mig. Vänder man upp då? Så kan man göra, okej. Jag kommer komma in en... Jag hade spelat ögon 20. Så spelade jag ögon 12 noll innan jag ser. Vi ser inte hur jag ser. Och jag testade att spela lite. Bara några sekunder sedan. Jag har ju fått upp en springare. Kolla vad tuff jag är. Ja. Insomning just nu. Så ni får se vad fett. Okej. Va? Vilken gubb som bara står där och skjuter så. Vilken gubb som gör så. Ingen kopp, nej tack. Tror jag. Här ska vi in. Och då kan man komma till andra världsliv. Men det kostar 3000 kronor. Och man kommer att ha så många med sen. Så. Okej. Men vi kanske behöver lite bättre skjuta. Vad behöver vi bättre skjuta? Jag behöver 500. Sänger vi går där, men jag brukar göra bara kort någonstans. Okej, vi tar skjuta från den närmast. Okej. 500 har vi. Så! Alltså Roblox, jag är lite dövig. Oj! Och nu så kommer den här. Det är dåliga skjuter. Störa folk.
Vi är inte krig! Vem har det? Krig dödar jag definitivt! Nej, då har jag också det med dig! Nej, jag vill döda alla! Ingen! Ja, men du kan ju skjuta mig, eller vad är det du håller på med? Vad är det? För skräp, ni håller på med det. Och jag tog med att bli det! Vad ska du? Man kan inte ta med en sån där. Det är ju helt omöjligt, sa han. Varför ska man se ens då? Men jag kan hjälpa dig. Men den... Men varför går du så bra?
Och vi har spelat den i 14 minuter nu. Och det är jätteroligt det här spelet. Jag måste spela in det här. Roblox! Det kan vara med på kanalfilm. Jag älskar Roblox! Nej, det är kul! Bra slag! C-Saga Gaming. De här måste vi höra. Så länge de ni är då kan man aldrig komma från land dit. Dagsvalet. No! Lägg man törerna! Haha! Har du utmanat mig då? Ge mig någon utmaning? Jag har inte skadat mycket! Och jag har inte gjort det! Jag vet inte att du ska säga! Oj! Gud vad kul det här är! Har ni något Roblox-spel som ni vill att jag ska testa? Så döp den till spelagon, men om det inte går så kan ni döpa för spelagon. Så kan jag fylla i kanske. Så jag kan hitta det. För jag kan ju vem som helst fel. På om ni är bra på att spela med. Så länge. Om ni inte kan det så får ni göra det. Om ni inte vill så behöver ni inte. Det är bara om ni vill. Det är ingenting ni måste. Så ja, kolla här nu så. Nu kommer vi in här igen, för vi är envisa. Jag är här. Jag måste vila upp mig lite här. Vad är det mer som vi kan skjuta en dörr på? Vad är det you
Alltså här... Varför spelar jag ett spel? Eller för att visa att jag skulle kunna spela det för testa? Ja, men nej, inte för min skola. Det är ju faktiskt ni som... Det är ni som vill att jag ska spela det här. Det är ju det jag tycker det här är väldigt kul. Jag blir lite trött på att jag håller på att skjuta mig hela tiden. Kolla här nu på den bästa.
Det här är det bästa jag kan göra när jag sover. Va? Där är de ju! Okej, de ser det som ett ojfingajs. Jag klickar ju på ett
stann ju! Varför tar den inte upp det? När jag klickar på det. Kommer du inte där? Ja! Ja, ja. Så ja, ja. Det här får nog tyvärr räcka för idag, för jag... Nu är jag faktiskt här. Så gör jag någonting annat nu för... Det var tyvärr slut på den här videon! Prenumerera, likea och kommentera och kolla ut sina bra! Och det var jättekul!